Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny dyrt versus billigt. Det här är alltså en serie på min kanal där jag testar dyrt smink på ena sidan ansiktet och billigt på den andra sidan. Och det är precis vad jag har gjort idag, jag har precis spelat in den här, obviously. Och nu ska ni få en liten utmaning. Innan ni spolar vidare i videon eller fortsätter titta, så gissa här nere i kommentarsfältet vilken sida som ni tror är den billiga och vilken sida som ni tror är den dyra, och motivera gärna varför. Och sedan när ni vet vilken det är i slutet av videon, berätta gärna på er kommentar om ni gissade rätt och vad det var ni förlorade på om ni inte gissade rätt liksom. Så hoppas att ni tycker att den här typen av video är roligt. Glöm inte bort att om ni tycker om min kanal i slutet av den här videon, så prenumerera jättegärna, det gör så mycket för mig. Men nu tjatar vi inte mer, utan nu hoppar vi in. Då kör vi igång med första produkten, och på min dyra sida, som också kommer vara den här sidan, är Too Faced Hangover Primer. Och det här är en återfuktande primer ifrån Too Faced. Och på den billigare sidan kommer jag använda Maybelline's Master Prime i Hydrating. Och båda dessa har hyaluronic acid och är kanonbra. Stora skillnaden på de här är prislappen givetvis. Too Faced den har också en pump, och det har inte Maybellinen. Men jag tycker att båda dessa återfuktar huden och lämnar huden ganska len. Och inte speciellt kladdig, utan ganska len, vilket jag tycker om. Det lägger sig inte som en silikonprimer som lägger sig och som en skyddande hinna, utan den sjunker ner ordentligt ner i huden. Men båda dessa är väldigt, väldigt lika. Eftersom jag idag känner mig lite småtorr och lite så här små crispy, så tänkte jag att jag skulle använda min setting spray, eller liksom min fixeringsspray, nu också innan foundation, för att jag känner att jag vill ha lite extra fukt. Och de som jag kommer använda idag är, den billigare sidan är The Body Shop's Coco Calming Face Mist, och på den lite dyrare sidan så är det Linda Hallberg Cosmetics Glow Mist. Och ni har säkert hört mycket om Glow Mist från Linda Hallberg Cosmetics på senaste, och jag tycker att de här är ganska lika. Det är inte precis samma produkt, jag tycker att man får lite mer glow i Linda Hallberg, men återfuktande och känslan känns ungefär likadant, även om jag tycker som sagt att Linda Hallberg ger ett mer, alltså när man tittar på huden så ser man lite mer glödig ut. Nästa steg är alltså foundation, och jag ska prata om den här idag. Det här är L'Oreal's nya Fresh Wear Foundation, och jag tycker att den här är en av de bästa foundationsen som alla drugstore-märken någonsin har gjort. Den här är kanonfin, och någon som är väldigt, väldigt lik den är Giorgio Armani Luminous Silk. De här är väldigt lika varandra, och det är ju ganska gött med tanke på att Giorgio Armani kostar typ 600 spänn, och det gör inte L'Oréalen. Så jag tycker de här är superlika. Tyvärr är inte färgerna exakt identiska, men ni kommer inte märka så stor skillnad, tror jag, när vi väl applicerar. Min Giorgio Armani är i färg nummer 3. Och min L'Oreal Invisible, eller Fresh Wear, förlåt, den är i Ivory 20. Så de ska nu applicera, och jag applicerar båda med en svamp. Och det är Kix Beautys svamp, som är min absoluta favorit. Den är så himla mjuk, jag förstår inte. Jag kommer inte köpa någon annan, den är billig och bra liksom. Som ni ser både i teckning och faktiskt en ganska bra färg. De såg lite annorlunda ut förut när jag swatchade dem, för att jag skulle se bara så att jag kunde använda dem bredvid varandra utan att se helt tokig ut. Men som ni ser så är ju liksom allting flawless på alla sätt och vis. De är väldigt lika, de är också väldigt lika i sättet som de håller under dagen. Jag har testat dem bredvid varandra förut en dag när jag inte har filmat liksom, och jag tycker att de är väldigt lika varandra. Så om ni är den personen som använder Giorgio Armani vanligtvis och vill hitta en billigare variant, så rekommenderar jag verkligen L'Oreal versionen. Som ni ser har den som sagt hög mellanteckning, alltså den täcker inte riktigt allting. Jag har lite rodnad kvar och så, men jag vet att concealersarna som vi ska använda är väldigt högtecknade. Så att ni förstår lite vad jag tänker. Och som ni ser här också, Giorgio Armani, jag har några riktiga hormonutbrott här nere, och det täckte jag utmärkt, och det har även L'Oreal-sidan gjort. Så very good dupe. Sedan ska vi då testa concealer, och jag hade velat använda Tarte Shape Tape bara för att jag vet att det är många som jämför dem, men jag har inte den i min kollektion och jag planerar inte att köpa den för att jag tycker inte om den så mycket. Men idag ska vi helt enkelt använda den här. Det här är också L'Oreal's nya More Than Concealer Infallible, och det här är Fenty Beauty's, vad heter den ens? Nu ska vi se. Det här är Fenty Beauty's Pro Filter Concealer. Jag tycker att de här är väldigt lika. Jag tycker dock att L'Orealen har ett uns mer täckning, vilket är bra med tanke på att den är billigare också. Sedan tycker jag också att Pro Filter Concealer finns, alltså, eller den lägger sig
den torkar ner lite snabbare. De torkar ner på samma sätt, men de torkar ner lite snabbare. Så man får helt enkelt jobba lite snabbare med Fenty Beauty concealern. Annars tycker jag att de här är extremt lika varandra. Jag har för övrigt Fenty Beauty i 130 och L'Oreal i 322 Ivory. Som ni ser så är inte bara färgerna bra, utan täckningen är ungefär detsamma. Den ser ungefär likadant ut under ögonen, och jag tycker allmänt att resultatet på de olika sidorna är väldigt, väldigt lika. Utan att veta så hade jag ju aldrig kunnat se att det var två olika stycken, alltså två olika sidor just nu liksom. Och det tycker jag säger en hel del om produkten faktiskt, att båda dessa produkter är kanonfina, för att de ser verkligen flawless ut. Givetvis måste vi också sätta framförallt concealern, men hela ansiktet, för att båda dessa foundations är såna som de torkar inte riktigt ner, men de sitter där om man väljer att inte pudra dem. Och på min lite dyrare sida kommer jag använda Makeup Stores Loose Powder i färgen Milk, och på min lite billigare sida kommer jag använda NYX Can't Stop Won't Stop puder i färgen Light. Och de här kommer jag alltså applicera på under respektive underögon framförallt, men också dra det lite i resten utav ansiktet. Jag kommer använda mina nya borstar idag ifrån Make The Makes. Och det här är Skin Citys borstar, och de här har jag fått i pressutskick. Jag kommer försöka använda dem i den mån jag kan och kommer ihåg idag. Det här är den första då, och jag kommer bara slå av den emellan de olika pudrarna. Den är väldigt mjuk och väldigt, väldigt fluffig. För det första måste jag säga att wow, vilken mjuk borste. Det här är verkligen, det här är egentligen en sheer blush. Jag kommer använda den till det sen också. Den är väldigt lätt att, alltså den är så mjuk så den slår väldigt mycket bort, vad heter det, produkt, väldigt fint. Så den här tycker jag jättemycket om. Och här måste jag säga att jag faktiskt tycker att Makeup Stores pudersida ser lite bättre ut. Jag tycker att NYX är lite för matt för mig. Är man mer oljig eller så, har inte lika torra underögon och sådär som jag har, då kommer kanske NYX att vara lite bättre. Men jag tycker spontant att Makeup Store sitter lite finare på ansiktet, men det är väldigt, väldigt nära, de är väldigt nära varandra. Jag börjar få slut på ögonbrynsprodukter för de här videorna, så jag ber om ursäkt om jag använt några av de här tidigare. Men det är två av mina favoritögonbrynsprodukter. Det är givetvis Anastasia Beverly Hills Deep Brow på mig. Jag använder den i färgen granit, whatevs. Och den här använder jag mer eller mindre varje dag. Sedan har jag också då en superbudgetfavorit som jag pratat om tusen gånger på min kanal, och det är The Pen's Eyebrow Pomade Color Cream. Och båda de här är superbra. The Pen är för övrigt i färgen Ebony, och den är något varmare, men det brukar sällan synas någon skillnad när jag har gjort såna här typer av videor förut. Tycker om båda super mycket. The Pen är ett utmärkt alternativ om man inte vill lägga Anastasia Beverly Hills pengarna. Däremot så är Anastasia Beverly Hills min absoluta favorit. Och jag då som har stora buskiga bryn, jag måste ju givetvis ha lite brynskilje. Och en av mina absoluta favoritprodukter är Gimme Brow ifrån Benefit. Och det är inga konstigt, jag har älskat den här länge. Jag gillar många olika brow gels, men när det gäller en fiber mascara liknande grej till ögonbrynen så är det här som gäller. Men en sak som är sjukt, sjukt nära och som precis har kommit till Lyko såg jag, är Essence Make Me Brow. Och den här har jag använt i flera år, eller alltså inte just den här produkten obviously, men jag har använt de här super länge, men de har inte funnits och gått att få tag i Sverige. Men nu finns de äntligen på Lyko, vilket är jättekul, för då är det lätt för er att få tag i dem. Sjukt bra produkt. Jag har för övrigt Make Me Browen i den mörkaste färgen som heter Brownie Brows, alltså så. Och sen har jag Gimme Brow i nummer 5. Jag ska inte göra super mycket ögonskugga, men jag vill i alla fall visa er ett glitter som jag älskar. Och jag lägger i alla fall på lite ögonskuggsbas, för att det måste vi prata om. Det är P. Louise ögonskuggsbas på den lite dyrare sidan och Makeup Revolutions Cut Crease Canvas på den andra. Jag tycker att de här faktiskt är väldigt, väldigt lika. Jag tror också att det är det de har försökt att dupa, eller vad man säger. Jag gillar fortfarande P. Louisen bättre, men jag tycker att Makeup Revolution-varianten är alltså väldigt, väldigt nära. Och eftersom jag inte planerar att lägga någon mycket ögonskugga, så tar jag lite ut av samma puder som jag hade tidigare och sätter ner locken så att de inte creaser sig. Eftersom det är ett glitter som vi ska använda på ögonen alldeles strax, så ska jag börja buffa in lite ut av bronsen som vi snart ska prata om till ansiktet i min globskugga. Och det gör jag helt enkelt bara i en svep, alltså med en svepande rörelse längs hela här. Det kommer inte vara mycket och det kommer inte göra någonting, men för att glittret ska ha någonting att brända i så tar vi det. Sedan går vi vidare direkt till glittret.
Sedan ska vi använda någonting annat då, och det är glitter som sagt som kommer vara i fokus idag. Och något jag vill prata om är det här. Det här är Pixies nya Glittery Eye Quad, och jag har den i Fine Gold Lava. Och på den billigare sidan ska vi prata om det här. Det här är NYX Professional Makeups Chocolate Shake. Och jag tror att den här var från julkollektionen i år, eller nu i julas då. Men jag såg att den fanns kvar på bland annat Banger, i alla fall i inspelandes stund. Så jag länkar den givetvis här nere, precis som alla andra produkter. Så de här ska vi använda idag, och jag kommer helt enkelt att trycka med mitt finger ett glitter på båda locken. Det blir inget superintens för att jag ska bara hänga här hemma idag. Men de här glitterna är så fina, och båda har en sån här härlig formula där det är massa glitter. Och så är det någon typ av bas i dem, inte som en sån här vaselinbaserad, utan det är någon typ av klister, så att man behöver inget glitter och glue med dem. Men jag rekommenderar att om ni ska ha det här glittret på er i många timmar, till exempel nyårsafton, eller vad man nu har glitter, då rekommenderar jag att använda ett glitter glue så att ni är säkra på att det kommer att bli bra. Som ni såg gjorde jag det jätteenkelt, bara tryckte på lite glitter och blandade ut med fingrarna. Jag använde, nu ska vi se, den här ifrån Pixie-koden. De har tyvärr ingen namn, utan den här lite mer rostbruna eller vad man säger, gul. Och den här längst upp till höger här i den här då. Och jag tycker verkligen att det här är så himla fint. Ni har liksom pratat om det här ganska länge, att det är en sån här typ av look brukar jag göra ganska ofta, typ när jag bara instagrammar och sådär. Och det här är så himla fint, och båda dessa är värt varenda liten krona kan jag säga. Stora skillnaden är NYX har lite mindre grittikon, och Pixies är lite mer, det fastnar lite snabbare på locket. Jag får trycka på ett lite annat sätt än på NYX än på Pixie, men resultatet blir ju slående, alltså lika fint på båda. Men vet ni vad? Jag tar på mig ett par lösögonfransar bara, och sen går vi vidare och gör klart ansiktet. Det här är verkligen en av mina absoluta favoritsminkningar, bara glitter som bara boom, du vet, så jävla fint i alla färger, alla möjliga. Men jag känner mig verkligen så snygg med det här guldiga, bronsiga glittret. Men nu tror jag de flesta känner. Jag har på mig ett par fransar också, det är Lia Hanna Lashes i stylen Amber. Jag tror att det här blir sista gången som jag kan använda dem, för att jag tror att de är på väg att dö, och nu slängde jag mitt franslim på marken. Nu ska vi gå vidare till ansiktet, och jag har redan använt bronsen lite och fuskat i min glowlinje. Men de som vi ska använda idag är inga mer mindre än Maybellines nya City Bronzer och Smashbox, vad heter den här ens? Bronze Lights Warm Mattes. Och Smashbox är en av mina absoluta favoritmärken, det vet ni, och jag gillar verkligen mycket ifrån Maybelline. City Bronzer är en ganska ny bronzer, det är inte den här ifrån Smashbox. De finns i olika färger givetvis, men den här är i färgen Warm Matte. Den finns också i massa annat. Så här ser den ut, it's beautiful. Och har ni hängt på min kanal på senaste så vet ni att City Bronzen är en ny favorit hos mig som jag älskar så himla mycket. Jag tycker att de här är väldigt lika i formland, de är ganska pudriga men väldigt pigmenterade, lätta att blända, väldigt fin ton och sitter väldigt bra på ansiktet. Min City Bronzer har jag i stylen, tänkte säga, i färgen Light Warm 150, och som sagt färgen på Smashbox är Warm Matte. Så de kommer vi applicera, och jag kommer använda den nya borsten ifrån det här borstmärket då som jag fått testa, Make The Make, och det är bronzerborsten som ser ut som en stor fjäderborste, men den ska jag använda. För det första vill jag säga att det här är en av de mjukaste borstarna jag någonsin har använt, herregud, kändes superbra, jag är jätteimponerad faktiskt. Men jag är inte heller chockad över att en sida som Skin City, som håller extremt hög kvalitet, att de har så fruktansvärt fina borstar på sin sida. Good job! Men nu som helst, tillbaka till bronserna. Nu har jag bronsat med dem, och ärligt talat så tycker jag nästan bättre om Maybelline-sidan. Det betyder inte att jag inte älskar Smashboxen, för det gör jag. Men jag tycker nästan att Maybelline ser lite finare ut. Det kan vara med färgen att göra, men jag älskar båda dessa oändligt. Sedan ska vi prata om en ny produkt som jag bara använt några gånger, och en produkt som jag har använt otaliga gånger på denna kanal. Och det är på den billiga sidan är det Kix nya, eller det är inte nya, den är ny för mig, blush palette, och den ser ut så här. Och sedan ska vi prata om någonting som jag älskar och använder så mycket. Det här är Anastasia Beverly Hills blush trio, och det här är i färgen Pool Party. Och jag kommer använda den här som är längst ut åt höger, och sen den här som är här, som heter Cherry on Top. Och de är väldigt, väldigt lika varandra. Väldigt bra formula båda två, och jag tycker verkligen mycket om dem. Tror verkligen att det kommer passa till den här looken. Det här är så himla roligt, att jag har hatat blush tidigare, just nu så typ älskar jag blush, det är så fint. Så, I love them both, let's give them a try. Båda rougen
jättefina, väldigt lika varandra, applicerar jättebra. Jag tycker att Anastasia Beverly Hills var lite mer pigmenterad. Det betyder inte att det är en bra sak, det beror på vad man föredrar. Jag själv gillar, om jag ska ha rouge, så why not mycket liksom. Nu ska vi jämföra någonting annat och det är Anastasia Beverly Hills Sun Dipped Palette, som ni vet att jag älskar Anastasia Beverly Hills highlighters överlag. Och sedan ska vi använda Kix Beauty Glow Kit Powder Kit. Och det här är, det ser ut så här. Jag var chockad när jag testade den här på min kanal nyligen, det vet ni kanske om ni har hängt med. Och jag satt direkt och tänkte på, gud vad svårt det är att hålla upp två paletter samtidigt. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle jämföra de här. Och färgerna som jag tänker använda är, nu ska vi se, Carefree som är här nere. Och sedan är det Summer som är här uppe. Så de tycker jag att ni ska applicera på varsina sidor. Som ni ser så är det mer eller mindre ingen skillnad på dessa. Det är helt sjukt vad jag är imponerad på det här glowkittet ifrån Kix alltså. Det är verkligen, alltså jag ser verkligen ingen skillnad. Det är nästan ännu så här smoothigare, eller vad man ska säga. Sen har jag lite mer textur på den här sidan för att jag har några R precis här där highlighten är. Men allmänt alltså, wow, they are beaming! I love it! Så det här är en sjukt bra dupe. Om ni inte vill betala de 600 spänn som är för glowkittet alltså. Amazing! You go! You go! You go, Glenn Coco. Nu ska jag bara ta mistarna som vi pratade om innan. Det är alltså Linda Hallberg Cosmetics nya glow spray. Och The Body Shops Coco Calming. Som jag tycker är väldigt lika. Trots som sagt att Linda Hallberg ger ett lite mer glow kan man säga. Sista steget då är läppstift. Och det är Linda Hallbergs Fantastic som jag ska dupa mot L'Oreal's Color Reach Shine i 642. Linda Hallbergs sticket är i Pink Opal. Och jag har swatchat dem här bredvid varandra. Den här som är närmast här är Linda Hallberg och det här är Color Reach Shinen. Och jag tror att ni ser att det här är så himla likt så det går bara inte. Det kommer vara jättesvårt att visa er det här på, vad heter det, på film. Men eftersom de är likadana då tar vi såklart det billigare alternativet. Och det här är L'Oreal's Color Reach Shine. Och det var allting. Alltså jag måste säga det att jag tycker att det är väldigt lite skillnad på mina sidor. Fredrik kom precis innanför dörren nu när jag la på läppstiftet. Och han sa, jag frågade honom om han såg någon skillnad. För han visste att jag hade produkter på två olika sidor. Och då sa han att rougen var inte exakt likadana. Och det är mer glow faktiskt på den här sidan än här. Men jag tycker att det är väldigt, väldigt lite. Men Fredrik märkte det i alla fall. Annars så tyckte han inte att det var någon skillnad på sidorna. Och det tycker inte jag heller. Det här var en av de bästa dyrt versus billigt som jag någonsin har gjort tycker jag. Vilken sida tycker ni blev bäst? Tycker ni att det billiga är bättre än den dyra? Eller tycker ni tvärtom? Lova att säga det här nere. Kommentera gärna på er kommentar från tidigare. Om ni gissade rätt liksom på era sidor. Så kanske jag drar en liten vinnare och skickar en liten present till den som vinner. Håll utkik i så fall i era YouTube-inkorgar. För det finns såna här på YouTube. Så nu tackar jag för idag. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att titta på mina andra videor när du går härifrån. Så syns vi igen i min nästa video. Bye!